Idag ska du få en riktigt bra smashed burger. Rakt upp och ner. Den här videon gör jag egentligen bara för att producent Andreas och hans fru Emma har tjatat något otroligt på mig för att jag ska göra en smashed burger på kanalen. Men faktum är ju att varje gång man lägger upp en burgare på Instagram eller något annat ställe så haglar in kommentarer och likes. Så att uppenbarligen gillar ju folk smashed burgers, så att tjat kan löna sig ibland. Men vad är då en smashed burger? Jo, alltså tekniken är ganska gammal. Förenklat är det egentligen bara att man ska få så pass mycket stekyta som möjligt på paddyn eller på köttbucken. Och det får man genom att man pressar ner köttet mot ytan för att skapa maximal kontakt. Sen på själva början, ja, då kan man ha precis vad man vill. Det är ju liksom bara transportsträckan för andra smaker. Utan det är ju det här köttet och den här riktiga stekytan som gör att en smashed burger är en smashed burger. Och idag tänker jag göra min vardagsfavorit. Kött, balsamicostekt lök, amerikansk ful cheddar, en briochebulle, senap, ketchup. Tänk er lite grann så här McDonalds cheeseburger fast på speed. Om vi börjar med köttet då. I vanliga fall, om jag skulle slå till på stort, så skulle jag köpa entrecote, högrev, lite biff, kanske lite flank och mala själv. Men det är vardag, jag orkar inte. Jag har hittat en riktigt bra substitut för just att mala själv. Och det är den här killen. Och det är en burgare som jag hittat på Lidl. Den ligger runt 20% i fett. Och det är bland det bästa substitutet för att mala själv jag faktiskt har hittat hit. Och de har inte alltid de här, så det är kampanj. Så att jag brukar köpa på mig när det väl dyker upp i butiken. Sen när jag har köpt dem så vakuumpackar de en och en så här. Och styckfryser dem så att jag kan ta fram när liksom burgarsuget drar igång. Och den här ligger väl på 140 gram om jag inte minns helt fel. Och jag delar på dem och gör bollar av dem. Och varför bollar då? Jo, det är egentligen för enkelhetens skull. När jag väl ska pressa ut den i pannan så får jag lättare en smidig rund boll, eller rätt sagt en rund puck av den. Som jag sen kan ge bra maillard och lägga osten på. Och apropå ost då. Klassisk, som sagt, amerikansk ful cheddar. Sån här riktigt gul. Det är det jag vill ha på min vardagsburgare. Och när det kommer till brödet så har jag hittat några favoriter. Men just det här är ett riktigt gott bröd. Och det är brioche från Garant. Det är inte lika sött som många av de andra briochebröden som man kan köpa. Men just lite vettiga redskap då när vi ska göra den här smash burgers. Det är en smasher. Och det går också bra att använda sig av en liten kastrull. Jag vet de som har på loppis har köpt riktigt den gamla tunga strykjärn, manuella eller på att säga, som man stoppar in i elden. Men en bra smasher är aldrig fel. Och sen någon form av skrapa för att kunna liksom skrapa upp köttet ordentligt från stekbordet eller stekpannan när du väl har fått till den här riktiga ytan. För det kommer sätta sig i bordet eller i pannan. Sen brukar jag klippa till såna här bitar av smörpapper. För att när man smashar så ibland så vill köttet fastna på smashen så att den liksom följer med upp innan ytan börjar bildas. Och lägger man då ett papper emellan så blir det mycket större chans att den släpper ordentligt från smashen när du väl börjar jobba med. Okej då, nu är det dags att steka. Klassiska metoden är att man steker lite yta på den, och det är ju egentligen för att när man väl vänder på den sen så ska det vara lättare för den att släppa från smashen. Men som sagt, nu kommer jag fuska med papper. På med pappret och så trycker vi till. Det vi ska börja titta efter, det är hur kanterna börjar liksom karamelliseras så man ser hur stekytan bildas på undersidan. Salt. Och nu ser vi hur det börjar släppa lite grann här. Och det är precis det vi vill ha.
Och så kör vi en vändning. Och verkligen skrapar upp hela köttbiten från bordet eller från pannan. Så där. Riktigt fin stekyta. Man ser verkligen hur hårt stekt den blir. På med osten. Sen kör jag lite vatten. Och någon form av lock. Och locket och ångan hjälper till att få osten att smälta så där härligt som vi vill ha den när vi gör en smash burger. Dags att kolla på hur den ser ut. Hur vackert är inte det där då? Då flyttar vi bara om sidan och så kör vi en till. Lite yta på den. Underbart. Så där, då är det dags att börja bygga början. Klassisk amerikansk senap. Ketchup. Och så början. Löken. Och det vackra gyllenbruna brödet. Alltså kolla. Man blir ju gråtfärdig och lycklig och allt sånt samtidigt. Det är vackert alltså. Och så ger vi oss på det här klassiska tvärsnittet. Kolla. Klassiskt tvärsnitt. Va? Är inte det helt underbart? Och dags att smaka. Så enkelt. Så otroligt gott. Så där då. Gillar du klippet? Ge den en tumme upp. Och berätta gärna i kommentarerna vad du gillar på din favoritburgare. Så ses nästa gång. Ha det bra. Tja!